Jag tänkte det, men hon gick över galopp. Hon tycker hon går. Jag bara kände så här om dagen. Fan, det går rätt fort maj till kvaliteten. Helt treårsfesten är det ju. Jag vet inte om vi ska vara med. Hon är ju rätt ful egentligen. Jag vet, alltså du är inte rida med. Kör hem dig direkt. Mm. Men alltså, hon gör lite liksom, att hon är glad när hon är lite generad eller så. Gör hon det?